Damerna, här dubbel två. Den höga sida Karlskrona. Och då har vi här dubbel två. Här på TV-banan. Och det är då Kristoffer Lundqvist och Mattias Borg som representeras från Team Malmö. Och de möter Linus Konrad, Dennis von Dahl, Karlskrona. Kristoffer och Mattias här går in som favoriter i matchen tycker jag. Det är så intressant att se här vad Dennis och Linus kan hitta på. Som väntat så börjar Kristoffer och Mattias starkt här i första. Ta initiativ och... Mycket bra slag av Kristoffer Lundqvist. Så har fin teknik framför nät. Thank you.
5, 20 sekunder, bana 5, 20 sekunder. Kom igen nu killa! 11, 3, spela! Bra defensivt här till Malmö. 15-4. Och Borg är ett kvällsnummer och lyckas vinna på den. Jag tror jag har Dennis van Dan. Ställningen 8-18 här. Och Malmö har bra initiativ av den här matchen tycker jag. Yeah.
Som du säger, nu Salberg har visat bra i mixten här och Jonathan kanske går lite på sin singel här också och fortsätter i samma takt. Så att de har ju inte visat någonting annat än en god form. Tony är lite blek här i mixten tyckte jag, tog inte för sig som han brukar göra, och vilket han brukar vara bra på. Så att de får det nu, kan få det tufft, Patrik och Tony, mot två formsacka starka spelare från Karlskrona. Och du som nu inte har själv spelat elitserien, har följt den naturligtvis både här nere i Malmö men även på via webben och sådär. Vad är ditt tips att vi börjar närma oss? Fortfarande är det väldigt osäkert vilka fyra som kommer gå till slutspel. Vad tror du? Ja, som sagt, det är ju en av de tajtaste serierna som har varit på länge. Verkar här som både i toppen här med Kista Fyrstäderna och även där bland Team Malmö, Täby, Karlskrona. En intressant... Det som är väldigt, väldigt intressant är ju att Karlskrona har två matcher mot Täby efter varandra i slutet. Och där spelar de mycket poäng. Då för tillfället Täby ligger på en fjärde plats och Karlskrona ligger på en femte plats. Så de spelar om mycket poäng där och det står mycket spel i de här två matcherna. Så att jag tror mycket att de två matcherna kommer att bli väldigt avgörande för de två lagen. Och det har du säkert alldeles rätt i. Team Malmö låg ju ganska bra till, men då får de bara ett poäng kanske idag. Och då är saken lite annorlunda här och då spetsar det till sig att det är uppe på nätet. Väldigt osäkert överhuvudtaget. Det ska bli väldigt spännande att se de närmsta veckorna. Avgörande tror jag kanske antagligen inte förrän den 7 februari och alla spelar sista. Ja! 4-0. Här börjar Karlskrona väldigt bra ta ledning med 4-0 medan Malmö är dominerade helt i första set. 1-4 efter en service av Konrad. 4-0. Nej, den verkar som att den går om den serven. Karlskrona här. Så! Bravo! 1-5. I andra set så öppnar Karlskrona starkt. Har just nu ledningen 6-1. Kanske en liten chockstart här från Malmö.
Tempot har avsevärt ökat också. Dumt spelat här av Linus Konrad. Kristoffer Lundqvist står och verkligen vaktar nät och kan lätt trycka ner den bollen. De är alltså strax klara för att spela den sista matchen idag på den andra banan. Här dubbel 1. Jonathan Nord, landslagsspelare, spelar vanligtvis med Patrik Lundqvist, som alltså idag är hans motståndare. Patrik som har varit sjuk sedan julafton mot den första träningen idag, så det är klart att det är Magnus Ahlberg som tillsammans med Jonathan Nord har visat fantastisk form här på sistone. Möter alltså Tony Holm-Lorin som vann junior-SM i Mix i fjol och har en fantastisk lägga. Väldigt stark i bakplan. Och spelar så med Patrik Lundqvist för Team Malmö. Malmö reducerar till 5-8. Bra placerad smash av Mattias Borg. Malmö kriterat till 8 lika. Genom bra servar av Mattias här. Och även en bra offensiv. Det har verkat lyckats vara en bra taktik här för bak Mattias här bakplan som kan slå bra. Och som Kristoffer är riktigt aktiv på nät. Good. Hey.
Bravo. Tio. Nej. Elva, nio, tolv. Tim Malmö går till paus med 11-9. Vände här. Låg under. Ganska stort här, men lyckades vända till 11-9. Karlskrona öppnar här med två raka bollar. Har kvitterat till 11 lika. Ett fint slag av Linus Konrad som maskerar en dropp här som inte Kristoffer Lundqvist lyckas sina ta. 12-11. Just nu är här dubbel ett på andra banan. Leder, förlåt, kvitterar just nu Karlskrona till 5-5. Och här har vi då 14-11 till Karlskrona. Som har spelat upp sig nu. Och medan Malmö har spelat ner sig lite. 15-11! Karlskrona i halv 2, det var väl en ganska oväntad utveckling med tanke på hur första set ser ut med dubbelspel blir man ibland aldrig riktigt klok på. Thank you.
En bra retur här från Kristoffer Lundqvist. Så det inte Linneskanan lyckas för över. På något sätt där för Mattias bara över den bollen. Det är en ställning av 15-19. Det jag tycker har ändrats här matchen är att Karlskrona ligger på väldigt mycket framme på nät och pressar till Malmö-spelarna. Karlskrona 21-18, 1-1 i set. Karlskrona tar andra set med siffrorna 21-18 och väntar ner den till ett golden set där man kör till 11. Där mycket kan hända. Tack.
aldrig lyfta. Bara vi håller oss aktiva efter och sen vill jag att när vi får tryck på vår så du trycker så. Och det är du som går fram så här. Inte så. I morgon som kommer här. Se till att vara. Så står vi två i boxen. Går vi in och växlar så tar vi upp Mattias och den här. Och så tar vi upp. Ja, ja. I här dubbel 1 på andra banan är det ställningen 14-11 till Karlskrona när Jonathan Nord ska serva till Patrik Lundqvist. 0-0. Spela. Här går den sett när man kör till 11. Är ju starten här riktigt viktig och varje poäng mycket, mycket viktiga. Så vilket lag här som öppnar starkast. Malmö öppnar starkt här och tar ledningen med 4-0. Spel här i dubbel 2 när båda lagen tycker jag ligger på och vill verkligen vinna nätet. Och där tar Karlskrona första set i här dubbel 1. Här är dubbel 2 så är det enligt jag som Team Malmö förlåt som leder med 6-1 i sidbyte. Spela. Vem är det?
Så har vi en bra duell här i dubbel två till Malmö. Så är avgörande bollen. Linjedomaren. Linjedomaren. Hallå. Hjälpa till. Hallå, du torkar själv. Ja. Krona har en ledning i här dubbel 1 är den andra set. Bravo! 5, 8. Kunna favör blev det till slut och det är 9, 6, 9. Okej. Okay. Just nu. Torka handen lite. För Mattias Borg in i den bollen och så skaffar då Team Malmö 4 matchbollar. Krona har ledningen i här dubbel 1 i andra set. Och här är det alltså 7-10. Och så gick serven ut och så säkrade Malmö ett poäng där. Genom att ta 3-4.
Tre lika är ställningen så nu, men det är ju klar fördel i den andra matchen, i den avslutande avgörande matchen till Karlskrona. Matchen vunnen av Malmö 21-11, 18-21, 11-7. Just nu ställningen i sista matchen, här dubbel ett, är det 9 lika i andra set. Där Karlskrona leder med 1-0 i set. Då går Karlskrona till paus med 11-10 i andra set. Första set vann Karlskrona relativt komfortabelt med 21-12. Thank you.
Karlskrona tar ledningen med 15-10 och efter pausen här har de tagit ett stort initiativ här och tar ut 4 raka bollar. Båda sätten så var det 11-10, men sen så är det onekligen så att i båda sätten så är Karlskrona starkare efter pausvilan och nu leder de så mycket som 17-10. Och ser ut som att Karlskrona går mot en säker seger. Och kommer att vinna matchen med 4-3 efter... Två nyckelmatcher får man säga, Peter. Det var damdubben och herrsingel 2 som var nyckelmatcherna till vem som skulle vinna den här matchen. Och Karlskrona tog båda. Det stämmer alldeles rätt där att de satsar på de matcherna de tror de har chans i. Och taktiskt sätter de in där Jonathan på singeln och vinner den. Så att de vann nyckelmatcherna idag. Mm. Och det gör att de förmodligen går här mot en seger ikväll. Och två mycket viktiga poäng för Karlskrona. Naturligtvis inte alls bara för Team Malmö. Bara för en poäng med sig för matchen, men kanske ännu viktigare för Karlskrona med tanke på det du sa innan. Att de har, Team Malmö har Skogås kvar. Sen har man Fyrisfjärden kvar och Kista i sista matchen. Man har också lite mer poäng. Medan Karlskrona har dubbelmötet mot Täby som ju säkert blir oerhört viktigt. Och då är det säkert enormt... tillfredsställande för dem att ta med sig 2 poäng från den här matchen idag. Har vi då matchbollar? 2013 till Karlskrona. Vi går mot en väntad seger i den här dubben. Tony Holm-Lorén bra. 14-20. Och där är det slut. 14, vilket betyder att Karlskrona vinner den här matchen med 4-3. Vi ska dela ut priset i matchens bästa spelare respektive klubb, men vi ska också ta lite intervjuer här. Om ni sitter kvar en liten stund så ska vi avsluta kvällen med några intervjuer både från Karlskrona och Team Malmö. Thank you.
Har vi ljud? Har vi ljud? Har vi ljud någonstans? Inget ljud. Vi kan köra. Ska vi se om vi är i bild och så ska vi ha en liten intervju. Vi får gratulera Martin Blom, en av två lagledare i BK Karlskrona. 4-3 mot Team Malmö, det var inte helt fel. Nej, det är alltid jämna match mot Malmö, så det är ett fantastiskt stadion som får poäng, absolut. Vi hade, det var ett lite taktiskt rövspel här. Ni satte in Jonathan Nord på den här singel 2. Ja, vi fick byta mikrofon för den slutade fungera, men alltså det var, ni har match på lördag igen och ni spelade mot Spårvägen. Det har vi väl, då får vi väl hoppas på 3 poäng där, det får vi nästan tre. Ja, jag hoppas ju med hela kropp och hjärta att det ska vi ta, då är vi verkligen med i racet, så att, ja, absolut. Ja, om du ska avsluta med lite tips då, det är ju superjämt, men vilka 4 lag tror du går till i slutet? Jag tror att vi men det förstår ni också att Martin Lund förstår, vill ha oss bra resultat i de 2 Täby-matcherna som är kvar mot Karlskrona. Tack och lycka till. Ska vi se om vi kan få tag på Staffan Fredholm också för en liten kommentar. Staffan Fredholm, 3-4, det var 4-3 uppe i Karlskrona, nu blev det 3-4 här. Vad är din spontan kommentar? Ja, jag tycker att BK ser detta bra. De spelar med större, vad ska jag säga, desperation än vad vi gör. Jag tycker de står upp lite bättre i många situationer och lyckas vinna några jämna matcher i början. Och de dubbeln är ju den som kanske sätter tonen. Jag tycker att den bör vi klara hem, tycker jag, men det gör vi inte. Och som sagt, de spelar med en större aggressivitet och det tycker nog avgörande idag. Det gör de bra, det gör inte vi lika bra. Ja, det var ju 2 nyckelmatcher som kom ganska tidigt där. Damdubben som du konstaterade. Och sen var det också Jonathan Norsson som jag pratade med Martin Blommar tidigare. Han sa att han var väldigt sugen på att spela en singel. Och gjorde det och kombinerade väl singelspel med dubbelspel som överraskade Adam rätt mycket. Var det inte så, eller? Jo, så var det kanske. Jag tror att Adam inte riktigt kunde hantera den här situationen, vad ska vi säga, nervositetsmässigt och klara inte av att spela sin lugna singel utan kom in i dubbelspelet. Och jag tycker han är ju nära att vända matchen andra sätt, men han kan inte riktigt stå upp där och Jonathan är väldigt aggressiv och gör det bra. Nu väntar 3 matcher kvar. Det är Skogås hemma, så det är 4 borta och sen avslutas det med Kista hemma. Hur är dina tankar inför de 3 matcherna? Ja, det är väl inga speciella tankar att vi tar som vanligt
en match i taget och vi ska försöka bli så bra som möjligt under grundserien och ett förhoppningsvis slutspel ska vi försöka vara på topp och den planen är vad vi jobbar efter. Men nej, så kan man också konstatera att du räknar och hoppas med slutspel. Jag tänkte inte så långt att planera för framgång och det blir ett slutspel i så fall så det får vi planera för. Tack Staffan och vi önskar även Team Malmö lycka till i fortsättningen. Tack för idag.